Hej! Idag ska vi presentera Milo från Blue Lounge. Och det är ett ställe också. Ja, det är ett ställe. Ett litet, smidigt och praktiskt ställe. Eller hållare. Hållare för mobiltelefoner. Det behöver inte vara en iPhone såklart. Men det får vara en mobil som har en väldigt slät baksida. Det går naturligtvis att bara ställa en mobiltelefon vilken som helst så här och luta den emot. Men finessen och det som är speciellt med Milo är att på den här ytan så har man något som kallas för microsuction-teknik. Alltså mikroskopiska sugproppar som helt enkelt suger fast telefonen när man sätter den emot så här. Så då hänger den uppe så här. Det är en yta som ser självhäftande ut, men den är inte det. Den klibbar inte, utan den suger alltså fast telefonen på det här sättet. Och den är lätt att rengöra? Ja. Det är bara att ta en tejpbit? Det är bara att ta en tejpbit. Skulle den bli dammig och kladdig så tar man en bit vanlig hushållstejp och liksom trycker emot ytan där, så lyfter man bort skräpet. Så är den som ny är. Snygg. Fräck. Samma material. Som... Alla andra produkter som är tillverkade i aluminium. Ja, precis. Det är alltså en produkt som är tillverkad i aluminium och med plastdetaljer här då, där microsuction sitter. Så att så är det. Men som sagt, man får ha en slät yta på mobilen för att det ska fungera. Litet enkelt, smidigt ställe från Blue Lounge. Milo. Tack. Tack.